I onsdag dags för krimkvarten. Hasse Aro är här och det handlar ju naturligtvis om gårdagens stora nyhet med Kaj Linna. Självklart. Igår så blev det ju klart då Kaj Linna blev fri. Och det här, alltså det har hållit på i 13 år och igår gick allting väldigt fort. Det var ju slutpläderingar så rättegången pågick ju igår, började igår som vanligt. Slutpläderingarna höll på fram till lunch ungefär. Sen skulle rätten dra sig tillbaka för att överlägga och meddela när man tänkte berätta vad man har, vilken dom man kommer fram till. Mm. Men bara ett par timmar efter det så kom beskedet klockan 15. Han släpptes. Och då släpps han alltså fri i väntan på dom som väntas komma om ungefär två veckor. Två veckor. Här ser vi då precis när han kommer ut ur häktet i Umeå där han satt nu då. Så det här är, hur ska man tolka den här att han släpps fri i väntan på dom? Det finns bara en rimlig tolkning och det är att han kommer att frias. Det är därför som rätten släpper honom, för de inser att det här, vi måste fria honom, så att då gör vi det. Och det blir då efter 13 år. Det finns en annan möjlighet att de har en tidsbestämd straff och så menar de då att ja, men då har han redan suttit av allting och därför är fri. Men den möjligheten är väldigt liten. Han kommer att bli fri. Men hur som helst så kommer han inte behöva sitta mer? Han kommer aldrig mer att sitta för det här brottet. Nej, det kommer inte att hända. Och så här sa han igår, första orden i frihet när han kom ut. Jag är glad. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, nu är det över, äntligen. Vi såg ju själva under rättegången, jag kunde inte ens gå en trappa utan att vara bojad till både midja och händer och så vidare. Så det är skönt att slippa allt det här. Jag har inte riktigt akklimatiserat mig i det. Men jag hoppas att jag inte har blivit institutionsskadad så att jag kan komma in i det ganska fort då. Jag tänker väl lite grann så här också, att jag tror inte någon av er skulle vilja gå igenom det jag har gått igenom för 1 miljard kronor. Så att det står ju inte i proportion på något sätt, det gör det inte va? Summa? Nej, jag kan väl säga en summa, jag tror det hamnar mellan 20 och 25 miljoner. Det är ju ingen hemlighet, så jag kan berätta liksom att jag kommer att flytta ner till Kanarieöarna, till El Hierro, en liten ö som är väldigt i framkanten på förnybar energi och såna här saker. Så att de är, jag tycker det verkar vara en väldigt spännande plats att bo på överhuvudtaget. Så det är dit jag åker i alla fall först och främst. Så får vi se om jag kan leva där. Det tror jag säkert kommer att gå jättebra. Och första orden i frihet efter 13 år. Nu har han sovit för första gången och vaknat för första gången på 13 år. Inte i ett fängelse, och vi ska ha med oss Kaj nu på länk, hoppas jag. God morgon, Kaj. Hej, god morgon. Ja, första morgonen, första gången du vaknar i en säng som inte är ett fängelse på 13 år. Du har fått den här frågan 100 gånger redan, men hur kändes det? Det var underbart. Ja. Alltså jag kan inte ens föreställa mig vad som går igenom dina sinnen och din kropp just nu. Men kan du försöka beskriva hur det här dygnet har varit sen igår när du släpptes fri? Ja, det var ju väldigt mycket journalister, så det var lite hektiskt på det viset. Men det var trevligt samtidigt. Försökte jag väl så gott det gick och ringa runt till alla som har varit med mig under hela resan och hjälpt mig och stöttat mig. Och tacka dem. Ja. Du, när vi träffades sist då satt du fortfarande på Norrtäljeanstalten. Men där var du var övertygad om att den här dagen skulle komma. Jag antar att du har tänkt på den väldigt mycket. Måste du ha gjort när du går där inne. Blev det som du tänkte det när du klev ut där ur häktet i Umeå? Ja, det blev det. Ja. Jag blev lite överväldigad av känslorna, men jag hade väl nästan räknat med att det skulle vara svårt att kontrollera det också. Men Kaj, du säger att du tycker att du är glad. Du säger att det känns trevligt. Vilket känns som ett milt ord i sammanhanget. Men finns det någon ilska eller bitterhet i dig idag? Ja, det
kommer väl alltid finnas där när vi kommer in på de orättvisor och felaktigheter och falskheter som har legat till grund för det här. Och då kommer ju de känslorna fram där de passar sig, så att säga. Där är vi inte idag i alla fall, men vi får väl ta den fighten lite då och då framöver. Mm. Vad drömmer du om att få göra nu? Du berättade i inslaget lite grann om att du drömmer om att flytta till ett varmare land. Men vad är liksom de små sakerna i vardagen? Vad är det du har drömt om att få göra som du kan förverkliga nu? Ja, när du sitter i fängelse så är du är mikrostyrd på en sån löjligt låg nivå så att jag tror inte folk begriper det. Hur jäkla kontrollerad man är. Alltså. Och det är ju skönt att slippa det. Självklart. Men sen handlar det väl mer bara om att ha lite mer kontroll över sitt liv. Kunna göra vad man vill, när man vill, om man vill. Nu, I stort och smått. En sak jag funderar på. 13 år är ju ganska lång tid. Det händer mycket i samhället. Under de här 13 åren, känns det som när du kommer ut nu, känns det som du har missat, känns det förvirrat, är det någonting som du känner att herregud vad fort allt det har gått, eller du har inte ens kommit hit än kanske? Nej, det stämmer, jag har nog inte kommit dit riktigt än, men jag har inte varit totalt isolerad heller från samhället, så jag har ju haft en liten, ett litet fönster hela tiden mot samhället, så att det är ju tv-apparaterna man sätter framför en hela tiden. Är det någonting, Kai, som tekniken du... Tekniken har ju gått framåt. Ja. Ja, förlåt, nu avbröt jag dig. Men jag vill bara, är det någonting som du, nej, som du är rädd för i din nya frihet, så att säga? Är det någonting du är orolig för? Nej, jag vet inte. Jag hatar byråkrati. Så det kommer jag väl aldrig ifrån hur rädd jag är. Det finns ju då en minimal möjlighet att domstolen faktiskt kommer att säga att du är skyldig, men att tidsbestämma straffet så pass att du redan har suttit av allting. De spekulationerna görs i pressen. Vad säger du om det? Ja, jag utesluter att det blir så, men rent spekulativt så kan jag säga att det vore ändå en skymf mot Roger och Sune Lindberg framförallt. Mm. Att förminska deras lidande på det viset. Sen har ju Janne Olsson beskrivit det här brottet som kanske det allra värsta han någonsin har bevittnat. Med sin mångåriga erfarenhet på hundratals mordfall. Så att, det står ju inte i proportion med någonting annat än dubbla livstid, om man ska säga så. Tror du att det här mordet kommer att klaras upp? Jag tror inte att det gör det. Jag tror inte viljan finns. Jag tror att det går att lösa det, men jag tror inte viljan finns. Har du själv några teorier? Ja, jag har teorier. Mm. Okej. Okay. De ska vi inte gå in på här kanske. Nej, det känns som att Kaj Linna har teorier som han inte vill berätta om i rutan. Och det är väl bara att respektera det. Det är inga konstigheter. Sista frågan, Kaj. Vad tänker du dig att pyssla med och vad vill du göra nu framöver i livet? Jag flyttar ner till Kanarierna. Jag åker ner så fort jag får mitt pass. Så det kanske blir redan i slutet på nästa vecka. Och där nere har jag en mängd olika projekt som jag kommer att engagera mig i. Ni kommer säkert få höra talas om det också. Vad bra. Men du, då hoppas jag att du får en trevlig dag. Det blir förmodligen trevligare än någon av de dagarna du har haft 13 år nu. Mm. Och lycka till, Kaj. Tack så mycket. Tack. Tack snälla Kaj Linna. Det här är helt, det går inte att begripa. Nej. Det är helt ofattbart. Det här är en rättsskandal. Liksom, ja, det är det. Och det här är också, det har varit rättsskandaler tidigare. Vi har haft Kvick, vi har haft Kevin nu senast, vi har haft obducenten, allmänläkaren och sådär. Men det här är ju så att han har suttit så länge i fängelse och varje dag för sig själv vetat att jag ska inte vara här. Jag har ingenting här att göra.
Vad säger lagen? Vad säger advokaten? Vi fick inte med oss advokaten. Vi skulle få med honom, men på något sätt har det gått snett. Så jag vet inte, men jag antar att han är glad. Mm. De har pratat ju om skadestånd och sånt, och du säger att det är ett stort rättshaveri. Vad pratar vi om då? Ja, det är svårt att säga, alltså, för det är så ovanligt så det finns väl ingen praxis. Men om man jämför med Joy Rahman som satt 8 år och fick 10 miljoner. Om man använder den formen så hamnar Kai i alla fall på minst 15. Minst, skulle jag tro. Men som han själv sa när han kom ut, det spelar ingen roll för att det finns inte några pengar i världen som kan... Det är mycket pengar, men precis. Självklart, 13 år av hans liv borta. Men han har suttit frihetsberövad i 13 år. Ja. För någonting som han nu inte finns skyldig för.